Hej! Idag släpper jag min första singel, min debutsingel som Josias Andersson. Det blir grymt! Trasigt porslin. Trasigt porslin. Nu finns den överallt i hela cyberspace. Eller så. Spotify och iTunes och... Inte vet jag vad det heter alltihopa. Den finns där i alla fall. Säkert. Den finns överallt. Deezer typ. Vad nu det är. Jag lägger en länk här nere. Jag lägger till Spotify så får ni väl söka på den själva på de andra ställena. Så kan jag känna. Men det är väldigt spännande. Jag är väldigt stolt över låten. Och väldigt nöjd med den. Och som ni har hört om ni har lyssnat på så sjunger jag på svenska numera. Och jag har inte gjort det förut så mycket. Utan jag bara sjunger på engelska. Och det är väl för att saker låter häftigare på engelska. Det finns, jag tänkte på det här om dagen när jag lyssnade på en Green Day-låt. Vad är han sjunger nu? Han sjunger Oh Lord have mercy on my soul. Det låter ju tufft. Men om man säger det på svenska. Åh Gud vad barmhärtig min själ. Ja, då blir det inte lika tufft. Så det är väl så jag tänkte lite. Men nu har jag börjat tycka om faktiskt det svenska och det svenska språket i musik. Så därför känns det rimligt nu också att skriva på svenska. För jag vill ju också att det här ska vara en nystart för mig. Jag tänker inte på allt jag gjort förut nu. Utan nu börjar vi på ett nytt kapitel. De här låtarna som jag har skrivit nu, det är låtar som jag kan stå för. Och som jag känner att jag har skrivit så här. Från mitt hjärta. Eller så. Jag har varit ärlig. Jag har skrivit om saker som jag kanske förut har duckat lite för. För att, jag vet inte. Jag har försökt skriva om även det som är lite läskigt. Och det som jag kanske egentligen bara vill lägga bakom mig och inte vill prata om. Den här låten i alla fall, Trasigt porslin som den heter. Det var den första låten som jag skrev till det här Josias-projektet. Och därför kändes det lite lämpligt att släppa den. För det känns lite så där att släppa en lugn låt allra första. För man vill bara komma igång och så bara... så här, tagga folk. Men jag kände att i och med att det är jul snart så känns den relevant. Jag kommer prata om den nästa vecka och då kommer jag berätta lite hur jag tänkte när jag skrev den. Men det handlar om barn och alkohol och så här, kombinationen mellan de två. Det är kanske inte alltid så lätt. Eller så, inte vet jag. Men som sagt, nästa vecka då kommer jag prata om det. Och jag kommer också, om en vecka nu, nästa torsdag, då släpper jag musikvideo till den här låten också. Då kommer ni fatta vad jag menar när jag säger alkohol och barn. Och jag tror att ja, för er som vill lyssna på texten och fundera så kommer ni också kunna få upp någon bild i huvudet såklart. Sen har jag en sån här om hur jag tänkte om musikvideon också. Det vet jag inte när jag ska släppa riktigt. Jag bestämmer lite under tidens gång och det kan man väl få. Det tycker jag. Allt behöver inte vara så uppstyltat hela tiden. Nu svävar jag ju iväg här igen. Det är ju sånt jag gör. I alla fall, det här är den första låten av många. Jag tror jag har 8 stycken låtar som jag har skrivit. De är inte klara men jag har skrivit dem och jag vet hur de ska vara. Och jag är superpeppad på att visa er dem för att de är jättebra. Det är de bästa låtarna jag har gjort. Om jag nu får bestämma det, i min mening så är det det. Och jag har aldrig lagt så här mycket av mig själv i dem. Jag har aldrig lagt så här mycket tid på dem. Jag har gjort allt nu. Och det har varit så himla roligt och så himla jobbigt ibland också. Det finns en låt som heter Dödslåten. Så här, ja, men det är arbetstiteln på den. Och den har jag inte skrivit någon andra vers på än. För att när jag skrev första versen då blir det så jobbigt så jag bara satt och grät. Och jag vet inte. Jag hoppas att ni kommer höra sin musik. Att ni kommer känna att jag verkligen har skrivit från mitt hjärta den här gången. Och verkligen, vad skulle jag säga? Jo, jag har ju en massa andra låtar på gång också. Och de kommer komma ungefär en månads mellanrum tror jag. Så jag kommer lägga upp en låt i månad. Och så är det den bästa av världen. Då skulle jag göra en musikvideo till varje låt varje månad också. Men jag vet inte. Musikvideon till den andra låten jag spelade in i förra veckan. Så jag ligger ju en före er nu. Men nu ska jag klippa den och sådär. Och jag vet inte om jag kommer kunna hålla det att kunna göra en musikvideo i månad. Men jag ska göra vad jag kan. Om allt går som det ska och om jag hinner. Så kommer ni få en låt och en musikvideo varje månad. Och det är ju grymt eller... Men jag känner att jag vill inte släppa något album. För att det känns som att gör man det, släpper man ett album, då har man 10 låtar till exempel. Och så har man släppt en singel, så lyssnar man på singeln. Så förhoppningsvis så här, låter de gå på Spotify typ. Och så kommer de andra låtarna också. Så kanske de snappar upp någon av dem med. Men det känns som att jag vill inte skriva några filler-låtar. Ja, det finns en skiva som heter så. Vad heter det? Vad är det som har gjort den? Sum 41. All killer, no filler. Så skulle det ju vara. Det ska inte vara en jävla utfyllnad. Utan det ska bara vara singlar. All killer. Och jag känner att släpper man bara killer-låtar, då förtjänar de en egen musikvideo. Ja, men om det är så att du inte tycker om långsamma låtar, du kanske bara sånt som bara vill ha killer.
Men det är en killerlåt, fast det är en lugn killerlåt. Ja, det är inte som så här Terrorn på Elm Street. Jag vet inte vad som händer där. Eller typ Scream-filmerna. Jag vet vad du gjorde förra sommaren, de här gamla klassikerna. Det är inte en sån killerlåt, utan det är mer så här typ hemmafru som förgiftar sin man med sömntabletter. Det är lite mer sån killer är han. Så det är ändå en killer. Men okej, nästa låt kommer vara snabbare och det kommer vara mer fart i den. Nu runder vi av. Ni ska få lyssna på låten. Nästa vecka i alla fall pratar vi lite om låten och hur jag tänkte när jag skrev den. Och på torsdag nästa vecka så släpper jag musikvideo på den. Okej, tack för att ni har tittat. Och hoppas att ni gillar låten. Den betyder jättemycket för mig och jag är jättestolt över den. Och jag hoppas verkligen att ni hänger med nästa vecka nu när vi ska prata om låten och allt det här. Så, tack för idag. Hej då.